Gondrick, la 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 la. Gondrick, la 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 la. Gondrick, la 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 la. Gondrick, la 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 la. Hey, welcome to episode 30 of Gondrick. This is the Teeny Milkshake with Chocolate Smoke. Also, jag hade ju datavirus förra gången, men det bit mig mitt i näsa. Jag tog taken och så hävde jag en i dass och drog näsen och en veck. Nu är datan helt fin, så nu ser det mig i toppkvalitet. Yeah, top quality high definition. Ja, men alltså chokladmilkshake för Tine då. Den är gammal, men likaväl så är ny. För den har varit borta från mörker i flera månader, håller jag på att si. Jag håller på att si uken först, men jag menar år. Ja, så har det sådär en feed på Facebook och det så fick jag tillbaka igen. Så ja, ni savnar han där i gubben här ute med pölsehatten och sånt. Så ja, ja då ristar jag... Vad kallar jag det då? Bäger? Det ristar jag bäger då? Sån! Har du med en sliten gitt? Så öppnar jag den här då. Sån! Den är lite dum här för sån som gummigrejer här att dricka, men det är det inte länge, men ja, sån ser hvertfall den ut av lysebrun. Vet du hva dere visste efter før, for det er ikke dumme i huet heller. Ta en slurk da. Ja, skal jeg si. Den er ganske så god den. Ja, så hvis jeg tjener ikke på 10 milkshake med sjokolade, så sier jeg 3. Det kunne vært enda mer i smaken. Jeg synes den gamle Litagoen var litt bedre, så... Jeg kan si 3 på denne da, så kommer jeg tilbake i neste episode med jordbær-varianten, så ja, der ses vi! Ha det!